Jag heter Mats Kolmishoppi och jag ska läsa ur min bok Sener från hovet som precis har kommit ut. Den berättelsen som vi hoppar in i handlar om bröderna Filip och Erik och deras royalistiska föräldrar. Det finns också en hund med i berättelsen som heter Charlie, så när Charlie dyker upp så tror inte att det är något annat än just en hund. En nynnande och flåsande man plinkade på en flygel. Pappa sa åt oss att sitta stilla i baksätet för att lyssna, ta in den matematiska exaktheten. Det här är musik för folk som inte kan sova, sa han och viftade med den lilla vinflaskan som taktpinne medan mamma lutade sig mot sidofönstret för att undvika stänket. En rysk ambassadör led av sina många sömnlösa nätter till undsättning kom mästaren som komponerade gudomliga toner som man gav till Goldberg, ambassadörens cembalospelande bekänt. Mamma körde i 110 i högra filen. Höll uppmärksamheten på bilen framför sig, som låg kanske två meter bort liksom rädd för att köra ensam på den öppna vägen. Varje natt vred han sig av och an i sängen, sa pappa. Han halsade det sista och ställde försiktigt ner flaskan på panelen bakom växelspaken. Hjärnan var utomordentligt aktiv. Intellektet hade slipats i de bästa skolorna. Ständigt vaken begrundade han tillvaron tänkte på sin ställning som president för Sankt Petersburgs vetenskapsakademi förberedde sig på att snart utnämnas till greve samtidigt som man grubblade kring den olösbara frågan om mänsklighetens förfall. Pappa skulle förmedla kunskap och ville få med oss på noterna. Erik stirrade in i solen som nyss stigit upp över de stubbade froståkrarna och petade tänderna med en tändsticka. En kråka eller råka eller skata eller vad det nu var drog loss köttstycken från en mus, eller katt eller räv eller vad det var nu var. där ute. Jag vände tillbaka blicken ner i Game Watch-spelet ville slå fiskerekord, men fick huvudvärk av pianot av det som lät så lätt nonchalant och liksom lekfullt fast det egentligen var drillande menlöst. – Bach! ropade pappa och smällde handflatan i instrumentbrädan. Bach och Glenn Gould, där har ni en match made in heaven. Men inte de sena inspelningarna, inte en chans. De ska vara från 50-talet, när han fattade vikten av virtuositet. Där fanns ingen mjäkig tolkning eller introvert upplevelse. Rytm, skicklighet, som en lärka. Lyssna bara. Han skruvade upp ljudet så att varje enskild ton skallrade i rutorna. Charlie tittade intresserat på över soffryggen i bagageutrymmet. Mamma grimaserade i backspegeln. Men när hon märkte att jag såg slätade hon hastigt ut ansiktsdragen och rätade på ryggen. Det fanns ingen oenighet mellan makarna Korhonen. Skulle Bach spelas, så skulle Bach spelas. Visste det bra, frågade pappa och skruvade upp en ny halvflaska vin. Mm sa Erik och gnuggade sig i ögonen. Vi hade lyssnat på samma musik i ett streck sedan vi dragits upp ur sängarna halv sju på morgonen och skyndats på in i herrgårdsvagnen med förberedd nödpackning och hela balletten. Var beredd på allt, trygghet är för populasen, allt vad det nu hette. Filip, nu svarar du pappa, sa mamma innan hon kontrollerade döda vinkeln och körde om Volvon som slirade betänkligt framför oss. ”Bach, Filip, inte sant?” sa pappa när drillandet var som mest insisterande. ”Ja, far”, sa jag. ”Vi lyssnar.” Eftersom han drack vin nöjde han sig med svaret. ”Det är musik att bara upp era igenkorkade nerver med. Det var så greven gjorde. Han låg i sängen med världens tyngd på sina axlar. Sen ropade han till sin tjänare i det angränsande rummet. ”Spela någon av mina variationer.” Och Goldberg, hantverkaren med sina, antar jag, långa och smäckra fingrar lydde sin herre och spelade sina stycken. ”Lyssna bara!” Han höjde till max. Och enda anledningen till att högtalarna inte spräcktes var bristen på bas, skärande diskant hela vägen. dum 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 och din-di-di-di-dim hackspettades in i hjärnan kilometer efter kilometer i det nu kanske värmeländska landskapet. Vi tvingades lyssna på dessa karaktärsdanande mästerverk, Goldberg-variationerna. Och pappa slöt ögonen, rapade med stängd mun och gestikulerade med sina tjocka fingrar medan mamma styrde herrgårdsvagnen norrut, västerut, upp genom Dalarna och hela vägen fram till norska gränsen i Jämtland. Den enskilt viktigaste kulturupplevelsen i livet sa han när vi utmattade ramlade in i stugan. Han klampade fram på de bruna tiljorna, lämnade smältande snöspår efter sig som mamma skulle få moppa upp, stoppade in förlängningsladden i uttaget kopplade in bandspelaren med dolbyljudet, smällde in kassetten och tryckte på play. Säg Bach, i vilka sammanhang ni än befinner er så kommer alla att spetsa öronen. En gång till, manade han. Vi satt på varsin pinstol med täckjackorna på och lyssnade för 84 gången på kanadensarens upptakt i första arian. Ångan steg ur munnarna eftersom ingen hade slagit på elementen eller slängt vedträn i kakelugnen. Charlie sprang in under köksbordet och gjorde sig osynlig. Mamma plockade upp konserver, läskflaskor och brödlimpor ur ICA-påsarna. Ordnade dem prydligt på diskbänken längst in i stugan, som i övrigt utgjordes av ett timrat kvadratiskt rum med väggfasta våningssängar svajade på trasmattan, där han med slutna ögon ryckigt improviserade fram en dansföreställning. Jag öppnade jackan, drog upp tröjkragen över näsan och blåste varm luft över bröstet, plockade fram fiskespelet och tajmade upplockandet av det som antingen var gäddor, abborrar, hajfiskar eller laxar med musiken. Det gick dåligt, poängen sjönk. Nu var den här. Nu var den gamla vanliga gråheten här. Jag la ifrån mig spelet på vaxduken och tittade på Erik som med slutna ögon försökte ta in storheten. Han tuggade på läppen och trummade med fingrarna på bordskanten. Han trodde att han kunde arbeta sig igenom ledan vrida om kranarna i hjärnan för att fatta hur avgörande den här musiken var Musklerna spelade under Electric Boogie-tröjan. Visst är det fantastiskt, sa pappa och ställde sig bakom mamma vid diskbänken. Det är mycket vackert, sa hon, men sätt fart på elden nu så att vi inte fryser ihjäl. Man såg det i hans hållning, för han liksom studsade bort, rynkade på näsan och viftade undan dålig lukt som tycktes ha stigit ur diskhon. Men han slängde ändå in ved i kakelugnen, öppnade spjället och tryckte på plats remsor ur de socialistiska tidningar som införskaffats för ändamålet. Det är ju ändå kylan man vill åt, muttrade han när han strök stickan mot plånet. Intelligensen, formfulländningen. Hör ni? Plink, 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 plink. Mm, sa Erik. Mm, sa jag, men såg att det ryckte till under pappas öga och tillade ”verkligen” så att han inte kunde anklaga oss för att vara otacksamma. Istället fatta att vi var läraktiga söner, vilja att ändra våra liv så att det skulle gå oss väl på arbetsmarknaden och i livet. Jag sa ”verkligen” och nickade så att han såg hur foglig avkomman var och inte tvingades till ytterligare till visning.